Välkomna till IFK Göteborgs nyhetskanal. Idag rapporterar vi om IFK Göteborgs senaste match mot IF Elfsborg och tränare Jens Askos positiva inställning till den nya anfallstrio som ställde upp i matchen. IFK Göteborg lyckades säkra en 1-1 poäng i den svåra bortamatchen mot IF Elfsborg. En imponerande prestation med tanke på att det var med en helt nykomponerad anfallstrio på planen. Trion bestod av Marcus Berg tillsammans med de två nyförvärven Arbnor Mukolli och Thomas Santos. Enligt tränaren Jens Asko har dessa spelare fantastiska kvaliteter som kompletterar varandra. Marcus Berg bidrar med sin intelligens och förmåga att skapa spel. Santos tillför snabbhet och direkt spelförmåga, medan Arbnor har enastående intelligens och teknik för att skapa målchanser. Asko berömmer deras insats mot Elfsborg och säger att de verkligen har kommit till IFK Göteborg för att göra skillnad. Samtidigt påpekar tränaren att det här var trions första match tillsammans och att det finns potential för ytterligare utveckling. Han förutspår att de kommer bli bättre och bättre. Dessutom nämner han att både Santos och Mukolli precis har kommit tillbaka från semestern och har inte varit aktiva så länge ännu. IFK Göteborgs tränare Jens Asko är positivt inställd till den nya anfallstrio som representerade klubben i matchen mot IF Elfsborg. Trots att det var deras första match tillsammans klarade laget av att säkra en viktig 1-1 poäng. Asko uttrycker förtroende för trions kvaliteter och förutspår att de kommer fortsätta utvecklas och göra skillnad för laget i kommande matcher. Det var allt för dagens rapport från IFK Göteborgs nyhetskanal. Håll er uppdaterade för mer spännande nyheter från klubben. Tack för att ni tittade och vi ses snart igen.